några av Golf har sett dem på YouTube. Jag hoppas att ni hör mig bra för att jag filmar just nu med en actionkamera. Och den är väl inte jättebra det ljudet. Men, ni ska få vara med mig i skogen här idag. Det är 20 november idag. Är det 20 november idag? Ingen aning. Men jag ska se här, bara för att... oj, jag ber om ursäkt att det skakar. Det är den 21 november, klockan är 11:45. Och... anledningen till att jag pratar högt och det är för att jag vill att ni ska höra mig. Det här i alla fall är våran packning. Där borta har jag ju den nya lavun, alltså en tältkåta. Den är då för 5-6 personer. Sovsäck och lite grejer där, vatten. 15 liter. Jag och Rektor var ju ute i somras också och tältade. Vi är ganska långt ute i skogen. Och då så tog vi inte med tillräckligt mycket vatten. Vi tog med 3 liter vatten och trodde att det räckte. Men nu har vi en stor dunk där. 15 liter, sen har Rektor 2 liter och sen har jag ungefär en halv liter där med. Sen har vi med lite vapen och grejer där då. Och ja, jag tänkte ni skulle få kolla här vet du. Woo! Stor machete. Men jag tänkte ni skulle få följa med mig och Rektor och vi ska alldeles strax ta och sätta upp den här. Det är då tältkåtan, den är typ 3 meter hög. Och vi har hittat en ganska så lämplig plats här borta. Vi kom precis hit. Så här ungefär. På den här platsen tänker jag att vi skulle sätta upp den. För den är 2,70 i diameter. Så den är ju lika bred i, så att säga, som den är hög. Men jag kommer filma med sen när vi har fått upp det. Så häng med. Sådär. Nu är jag och Rektor färdiga då. Lite snabbt bara, så här ser det ut härifrån då. Vi har lagt in, jag har ju inget golv till den här än. Men det kommer att komma golv. Jag kommer även köpa en riktig kamin. Jag ska filma sen hur det ser ut när vi eldar. Jag tittar på en annan kille som håller på väldigt mycket med överlevnad. Och tältning och sånt. Och han kör med ett bestickställ från Ikea. Sen eldar han med pellets där i. Rektor håller just nu på att pumpa upp sin madrass. Han kör lite sån lyxkamp. Men så här ser det ut nu. Och det där är ju alltså Freespot Basic 5 heter det där. Jag vet inte, jag kan väl visa er lite från alla vinklar. Så vi håller på för fullt att installera oss. Vi ska väl snart göra lite vatten till kaffe, va, tror jag. Vi får väl göra lite kaffe snart med. Här har ni dunken också. Det är 15 liter som sagt. Jag ska visa er lite snabbt hur det ser ut inuti mig då. Jag ska försöka visa er här inuti ni lite snabbt bara. Det här är liksom utrymmet vi har. Det är till 5-6 personer rymmer det. Och det är full ståhöjd och där uppe är det lite myggnät och grejer. Och även då den här luvan som du kan öppna eller ta bort helt till exempel. Det har ju med ventilation att göra. När man eldar in i tältet så är det noga. Ta fram den där lilla behållaren, ska vi visa den snabbt bara. Den här har jag sett andra människor som använder. Så denna ska vi ha pellet i. Vi har med oss pellet. Sen kommer vi lägga pellet här i och elda inne i tältet. För det går elda där inne. Men sen, vi ska kampa även på vintern när det har kommit snö. Och då kommer jag förmodligen ha skaffat en riktig
kamin med skorsten som ska gå upp i taket då. Och då kommer vi elda med ved. Så denna ska ge oss värme och sen har vi ett stormkök och jag har mat och grejer på, så den kommer också ge oss värme. Jag hoppas vad fick med det. Jag vet inte. Och om ni kanske undrar vad det är för jävla mössa jag har på mig, om ni tycker den ser stor och rolig ut, så är det att jag kommer sova med den i natt. Och det är för att inte släppa ut all värme ifrån huvudet. För det är där värmen går ut först. Ja, och sen kommer jag självklart byta kläder. Det kommer Rettoy också göra. För nu har vi ju, jag vet inte om ni ser det liksom, jag har ju militärbyxor, tjock tröja och t-shirt. Så jag kommer byta strumpor, tröja och byxor. Så jag kommer sova med t-shirt, långkallingar, strumpor och en halv tjock tröja, fleecetröja. Det är det liksom. För man ska inte ha så mycket, alltså man ska inte ha mycket kläder i sovsäck. I botten då har vi presenning, vi har liggunderlag och han har ju luftmadrass också. Och sen har vi sovsäck då. Men ja, ni får hänga med oss på ett äventyr här. Hallå, hallå! Nu har vi installerat oss. Då har vi ju rätt på också. Tja. Och vi har dragit igång en liten eld här inne nu. Vi har ju dörren lite öppen. Och även uppe i taket. Vi hade ett litet problem nyss. Ja, det är som rätt för sig där. Vi hade ett problem nyss. Alltså grejen är, vi skulle göra kaffe och grejer här nu. Och nu eldar vi med pellets, som sagt, i den här bestickhållaren. Och det funkar jättebra. Det ryker liksom inte mycket. Och jag tycker den ger liksom god och skön värme också. Ja, som ni ser här nu då, så är det en god och skön värme. Men när vi skulle göra kaffevatten nu så började det ryka så in i helvete. Och det var ju förmodligen för att vi kvävde det liksom upp till på något vänster där. Så att vi kommer köra med stormköket när vi gör mat och vatten och grejer. Och den där är bara ren värmekälla. Jo då, så här sitter vi och dricker lite kaffe. Jävligt nice alltså. Hallå, så. Jag vet att det är väldigt ljust här nu för att jag använder mig av en ganska så stark ficklampa. Nu har Rettoy och jag käkat. Jag kan sänka ljuset lite. Jag trodde det var dagsljus ute. Rettoy och jag har käkat nu. Det blev nudlar. Kom hit, Rettoy. Det blev nudlar och kaffe och grejer för att vi ska hålla oss varma. Ja. Och batteriet börjar bli dåligt i actionkameran, så vi får se hur mycket mer vi filmar. Och det är väldigt svart här ute. Jag ska släcka så får ni se. Ja, jag tror inte ni ser oss. Eller tältet kanske. Möjligtvis. Kanske tältet, ja. Aj, fuck. Så, jag ska visa er den här, va? Ser ni? Magical fucking lampa. Den här ficklampan är jag sjukt nöjd med. Jag fick den utav WeCare.se. Jag har gjort en annan video också. En liten provvideo. Så, ja. Men jag vet inte om ni kanske vill ta en liten titt inne i tältet. Vi ska inte göra så mycket mer ikväll. Utan chilla, snacka och äta ännu mer varmt så att vi inte fryser. Först nu hade det varit jävligt skönt att ha någonting. Ja, men jag ska visa ett tältet lite här också. Den här ska vi stänga igen också nu på kvällen så att det inte... Men här... Vi har ju inte gjort i ordning allting än här. Jag skulle lägga ut sovsäck och grejer här också. Men så här ser det ut. Där borta på tält. Där har vi
ventilation. Likadant där borta på Red Toys sida då. Och här uppe har vi faktiskt en liten lampa. Som ni ser. Så att det... Ja. Det lyser faktiskt väldigt mysigt här inne. Jag vet inte hur mycket ni ser mig nu, men... Den är jävligt mysig. Fan, den här jävlar har flyttat sig så. Ja. Så det är så det ser ut. Så. Ja. Ni ser, jag kan stå här inne i tältet utan problem och det... Jag är fan nöjd. Riktigt nöjd. Vi kör... Vi eldade lite med pellets innan med. Blev lite rökigt här inne så att det får bli en kamin alltså. Så nu ikväll kommer vi köra med stormköket. Jag har lite rödsprit också då. Så vi kommer köra med den i stormköket och göra soppor. Ja. Allt som kan hålla oss varma. Nu kanske det är, jag skulle säga att det är 5-6 minusgrader nu faktiskt. Det är riktigt kallt. Så är det. Vi får se om vi filmar någonting mer. Innan vi säger godnatt så får vi se ifall vi filmar något mer. Det beror på om batteriet, men ja, vi får se.